Gott folk, välkomna till en ny video här igen. Igår så var jag i Fredrikshamn över dagen och Skagen. Och då gick jag förbi en affär där de hade lite danskt godis. Så jag tänkte att vi skulle testa det i den här videon idag. Så jag kan visa lite vad vi har. Vi har pingvinstång här. Ska se vad den heter. Amar Stang. Så den ska vi testa. Sen har vi Mambo. Jag vet inte riktigt vad det är, men det får vi se när vi har testat den. Och sen har vi Sweet Corner. Och sen kan jag inte läsa vad det står. Sen har vi Sweet Strawberries. Och det är någonting med jordgubbe eller något. Och så har vi Kim's American Grill. Och det står No, du är sulten för tjuv. Så de ska vi testa. Så jag testar en åt gången. Så vi får se vilken det blir jag börjar med. Så det blir de här Sweet Strawberry jag testar först. Så vi ska se hur de här smakar. Så här ser de ut. Och de ser goda ut. Jo, de här var goda faktiskt. De smakade inte så jätte... Jag trodde de skulle smaka väldigt mycket socker. Men det gjorde de inte. De var lagom. Så de här ger jag en 3,5. Av 5 poäng. För de går att äta. Det var inget fel på dem. De var helt perfekta. Men jag vill inte riktigt ge dem 5. För då måste de vara riktigt bra. Men de här, om ni är i Danmark eller något, så om ni gillar, om ni kanske, så kanske ni kommer gilla de här. Så testa och köpa dem då. Så nu ska vi se vad nästa, vad det heter, sak jag testar. Så nästa sak här blir den här Sweet Corner. Och jag tror det är med sötlakris. Och det är väldigt gott med sötlakris. Tycker jag i alla fall. Så jag ska testa den här nu. Och så här ser den ut. Så vi testar den här nu. Grymt var den. Den här ger jag faktiskt 5 av 5 poäng. För den här var faktiskt god. För den var lagom. Den var lagom så att den var inte så jättesur och söt och det. För det, den här var riktigt god den här. Så nästa gång jag är i Danmark så ska jag leta efter den här igen. Eller de kanske har dem på andra ställen också. Men den här måste jag testa igen. För den här var god. Vi lägger ner det här så länge i påsen. Så nu ska vi se vad vi ska testa sen. Nu blir det mamba vi ska testa här. Och då är det inte en sån här orm vi snackar om. Utan det är de här. Och det är med olika smaker här. Så jag tänkte att vi börjar med den här. Så ska vi se hur de här smakar. Och det är så här de ser ut. Nu ska vi se om jag får upp den. Så. Alltså de här går ut och äta, men helvete vad sega de var. Så har man inte, eller har man småbarn eller någonting, så ge inte de här till barnen. Som knappt har några tänder, för de kommer inte kunna svälja det där. De kommer typ sätta det i halsen.
Men de var ändå goda i alla fall, men jäkla vad sega de var. Nej, jag testar nog sen eller något, se hur de andra smakar. Men de var goda i alla fall. Men nu ska vi se vad vi ska testa. Så det näst sista blir den här pingvinstången vi testar nu. Och jag tror det kommer vara med min smak där. För det ser lite ut som det. Eller så kan det vara något annat. Jag vet inte. Jag vill testa det här. Vi ser vad den luktar. Nej, jag vet inte vad den luktar. Men vi smakar det här. Jag trodde det var mint, men det var det inte. Eller mint menar jag. Det var kokos där. Och det är också väldigt gott. Det gillar jag. Så den här ger jag en 4 av 5 möjliga poäng. För den här var god. Och den här finns inte i Sverige. I alla fall inte just den här sorten. För det har inte jag sett innan. Så den finns nog bara i Danmark och kanske lite andra ställen där. Men den här var bra den. Och nu lägger vi ner den här. Så ska jag testa det sista då. Och det blir det här. Och det blir den här American Bake. Nej, American Grill. Så ska vi se hur de här smakar. Jag kan säga en sak, att lakritsen och Tomme, det är nog de som får mest betyg. De här får 5 av 5 också. Och för det här var faktiskt goda faktiskt. För att de smakar väldigt mycket typ grill och det. Och det är riktigt gott. Men nu har vi testat danskt godis då för första gången. Och alltså de var inte inga av sakerna var äckliga, det bara vissa var lite sega och det. Men de gick att äta, vilket var huvudsaken. Så vi lägger ner det här nu i påsen. Så det var min första testa utländskt godis. Så vill ni se mer sånt här, så får ni gärna skriva det ner i kommentarerna. Och sen glöm inte att prenumerera och kommentera. Så ses vi i nästa video. Hej då!